det är bara gå in och läsa Clarks Wikipedia page och så är man så här, ja, hur kan en person vara med om så här mycket? Man kunde nog ha hur roligt som helst med en sån människa tills det inte alls är kul längre. Karaktären Clark är en person som jag tror många kanske har träffat eller känner. Det kan vara din galna farbror, eller det kan vara din pojkvän eller ditt ex eller din bästa kompis. Man känner de här människorna som gör fel hela tiden, men man går på det och förlåter dem om och igen. I love working with Jonas. Both of us know this character Clark so well that like there's just a shorthand between us, and the character makes both of us laugh so much because he's such an idiot. And then it's particularly working with Jonas too. I think he's one of the best that you could find. He covers everything with an editor's approach. It's like there's no rules. As long as the rhythm is there, as long as the reactions are there, fuck continuity.